Jag är här för att ta vattenprover från en bäck som rinner nedanför ett avfallsanläggning. Och det gör vi på grund av att vi vill veta vilka kemikalier som finns i vattnet, vad det är som lakar ut från avfallsanläggningen, hur det sprider sig i miljön. Och sen kan vi ta de här proverna in på labb, både analysera kemikalierna men även titta på effekter av dessa kemikalier i olika typer av organismer. Vi använder väldigt mycket kemikalier i samhället idag, flera hundratusentals, och många av dessa hamnar i de produkterna som vi använder varje dag. Till exempel olika konsumentprodukter, plaster, textilier, kläder, elektronik, bildäck och så vidare och så vidare. Och många av dessa kan vi väldigt lite om. Jag jobbar med att undersöka vilka effekter dessa kemikalier har på olika organismer för att förstå vilka risker som finns. Sen jobbar jag också med att förstå var de kommer ifrån och var de tar vägen. Vanligtvis kan man nog säga att diskutera kemikalier är ganska svårt. De är ganska komplexa, det finns ganska många utav dem. Vilka effekter de har är kanske svårt att förstå. De forskningsresultat som vi får fram publicerar vi i olika typer av artiklar. Men sen lägger vi mycket tid och energi på att kommunicera våra resultat i rätt sammanhang. Så vi försöker kommunicera våra resultat till olika typer av beslutsfattare, till olika representanter inom industrin, till olika lagstiftare. Och vårt huvudmål är att försöka minska på problem kopplade till dessa kemikalier. Vi vill få bort de mest problematiska från marknaden, från samhället, för att kunna skydda både människors hälsa och organismer i miljön.